Hej allihop och välkomna hit till Teknikföretagen. Nu handlar det ju om hur kan vi stärka vår samverkansforskning. Egentligen är det ett resonemang kring det inspel vi gjorde till FOI-propositionen tidigare under året. Och nu vill vi diskutera det och föra de här frågorna vidare och få upp en mer allmän diskussion kring hur ska detta kunna gå till. Hur kan vi stärka konkurrenskraften för våra medlemsföretag? Ska vi ha en bra kompetensförsörjning, då måste man förstå att forskning och bra utbildning som leder till innovation hänger absolut ihop och kan inte delas upp. Ett recept som verkar fungera fint är att man faktiskt tar strategiska beslut från ledningen och inte om att gå in i korta projektsamarbeten utan bestämma sig för att vi behöver utveckla kunskap tillsammans. Utifrån det kan vi sedan designa projekt förstås och utbilda både på forskare och grundnivå. Men att man har en dialog om vart ska vi, vad vill vi, vad behöver Sverige och vad behöver vi leverera för produkter och personer. Du pratar om att det är mycket snack, men lite verkstad. Det är dags för lite mer verkstad. Ja, vi har provocerat lite grann. Jag tycker det händer mycket också. Jag tror att det kommer att hända ännu mer nu. Men det är viktigt att vi blir bättre mellan näringsliv och högskola, mellan näringsliv och gymnasier, men även på grundskolan, att vi börjar tidigt i åldrarna. Och där har vi ett stort ansvar, både från politiska hållet men även från näringslivet, att vi börjar ge industrin ett ansikte. Jag tror att det är jätteviktigt att man redan tidigt jobbar med teknikintresset, och det är ju någonting som har varit på tapeten länge. Och ska man kunna rekrytera duktiga forskare och duktiga ingenjörer så måste man ha en process hela vägen från riktigt unga år och att man bevakar de kritiska tiderna i livet. Nian, trean på gymnasiet, att man får överföringen där varje gång. Man lyfter in många olika perspektiv och det ser jag som jätteviktigt, därför att det är det vi behöver ha i utvecklingen av detta. Och det är intressenter från högre utbildning men också från näringslivet och från politiken. Och just det här att vi möts och diskuterar och verkligen bryter frågorna mot varandra, det tror jag är det viktiga. Vi ligger ganska högt i Sverige internationellt sett, men vi har tappat något. Om vi ska ha kvar den här topppositionen och dessutom lösa samhällsutmaningarna så behöver man skjuta till fortsatta resurser och kanske till och med mer resurser. En applåd för panelen.